God morgon, det är måndag. Jag är faktiskt precis uppstigen. Och om igen. Oj. Det var något som luktar här ute. Måste nog ta tag i det. Jag kan säga så här att det är jättebra väder ute just nu. Jag vet inte hur många grader det är ute. Men jag är glad av att jag inte planerat in någonting idag. Som jag måste gå ut eller någonting sånt. Vi har jättemycket inplanerat från och med imorgon fram till torsdag. Alltså det är helt sinnessjukt. Och jag som skulle vara hemma och ta det lugnt för att liksom vila upp mig och må bra. Alltså liksom så. Men nej. Jag har så mycket inplanerat så det, jag hinner inte med. Jag gör faktiskt inte det. Men bara, jaja. Jag ska käka lite frukost och ja, så ska jag fixa lite i kylen, i frysen faktiskt. Det ska göras idag. Och sen, oh my god, jag bara längtar till sen. Jag vidgar under dagen helt enkelt. Okej. Okay. Nu har jag ätit frukost och jag har skrivit lite dagbok och jag brukar faktiskt inte skriva dagbok för att det är ingenting att skriva om egentligen. Men nu är det faktiskt lite att skriva om vad jag har gjort i helgen och lite så. Sen har jag ju mina vloggar också, absolut. Nu ska jag ta mig en liten runda i frysen helt enkelt. Ni får se hur det ser ut här. Jag har frostat av frysen för ett tag sedan. Och där är frost i frysen för att jag öppnar upp frysen väldigt ofta. Faktiskt. Så nej, jag kommer inte frosta av frysen just nu. Men jag måste bara vända kameran. Vänta lite. Så här ser det ut. Jag har bara prägat in i grejer. Här i lådan. Alltså liksom, här är liksom ingen ordning på det. Alltså, överhuvudtaget. Alltså bara liksom, shit. Så det ska jag göra nu. Jag ska göra mer organiserat i min frys. Så, där är lite musik i bakgrunden. Lite ljudmusik faktiskt. Jag har satt upp mitt hår så ser det konstigt ut. Ser jättetjock ut. Man bara, men det är för att det inte ska vara i vägen i alla fall. Men nu måste jag köra igång. Det gick undan faktiskt på grund av att den skulle tina upp och det blir inga före och efter för det ser lika stökigt ut ändå och jag vet inte om jag kommer hitta den mycket lättare egentligen. Men ja, så är när man har en liten frys. De flesta har ju det och jag veckohandlar och månadshandlar med kött. Så det får bli som det blir helt enkelt och jag behöver inte köpa kycklingpotaj. Och jag har mycket köttfärs. Så att, ja nej, jag behöver nog inte. Det enda jag fattade så det var faktiskt köttbullar. För det är faktiskt bra att ha hemma. Men jag vet inte om jag hade fått plats med dem. Yes, yes. Nu, jag ska faktiskt ner om källaren. Så ni får hänga med på det också. Nu är vi nere i källaren i vifråden. Ska vi se här. Tjusa. Okej. Så. Här har vi mitt. Ska vi hitta nyckeln också.
så många. Alltså det är det väl i förråd, jag vet faktiskt inte. Det här är en stol som är ner och en sovsäck. Och lite krusiduller. Det är den jag ska ha. Och här är ganska mycket grejer i vägen. Oh my god. Och den köpte min ex-pojkvän till mig när han hade sin moped. Oh my god. Alltså jag har de här grejer i allting egentligen. Shit vad fett. Jaja, det är väl bara till att lasta ut helt enkelt. Åh gud. Alltså ni kommer inte se så mycket av det här för ganska mörkt. Pant, jag ska panta sen. Här är ingen lampa här inne alls. Jag vet inte om jag kan koppla in det själv, men i och med att jag ska flytta härifrån från ändå så det är skitsamma. Fodral. Herregud. Till DVD och då, alltså filmerna. Jag har filmerna där uppe i lägenheten. Ska vi se här. Ska vi se vad finns i den här korgen då? Någonting stickat. Jag behövde garn, men den var ju tom på det. Ja, vad fan ligger det nu då? Jag får fortsätta leta helt enkelt. Ni kommer inte se så mycket ändå så jag stänger av. Upp igen. Oh my god. Shit vad fint. Det är så här att jag har aldrig varit mycket för julen. På grund av privata skäl, absolut. Men jag, när jag ändå var där, när jag skulle hämta snöre slash garn till den här, så ska jag hänga upp den på dörren sen, utanför. Men ingen annan har någonting på dörren, så jag vet faktiskt inte om jag får lov att ha det. Och jag har inte haft de andra tre jularna jag har bott här, eller två blir det, detta är min tredje jul här. Men ja, vi får se helt enkelt. Jag hittar dem så att man kan sätta i en julgran. Och jag hittade faktiskt en liten julgran inpackad som jag tänkte se. Du. Det var lite kulor i den också, sån där, så att man... Oh. Jag är ju inte mycket för rött, men här är faktiskt såna. Så är här någon fot någonstans, granfot. Den kan ju inte stå själv. Ja, längst ner. Där har vi den. Jag hade ju velat ha en gran. Ja. Oh my god. Så jag hade ju velat ha den här, en gran i Prive-färgerna. För jag har faktiskt sett en sån förra året på Lens. Den var så cool. Alltså så cool. Och veckla ut alla de här grejerna. Vi ser här. Denna tänkte jag faktiskt ta i stora rummet. I fönstret tror jag. Eller vad? Jag vet inte om jag vill se den här egentligen. Jag har kollat många på youtubare nu. De hjälpintar jättemycket. Tar fram sina granar och pyntar utöver i lägenheterna och vad det är liksom så. Och jag kände liksom bara, jaha, jag gör inte mycket för julen som sagt och det smittar av. Det gör faktiskt det. Och där var toppen. Jag har nog ingen stjärna till den här. Men det är skitsamma. Det kan man ju skaffa sen.
Alltså det, jag vet inte hur detta blir helt enkelt. Jag har ingen aning. Kulorna, vissa kulor sitter kvar och de får fanta mig vara kvar i. Ja, står kvar. En lite. Så någonting. Jag kommer inte sätta i ljusen här och nu, för det kommer jag bli tokig på helt enkelt. Så jag kommer stänga av kameran, sätta i ljusen, så får vi se hur det blir helt enkelt. Och den går faktiskt på ström. Och jag tänkte faktiskt, jag ville ju köpa mig en större julgran, en sån som står på golvet. Och det kan ju inte denna göra, för då försvinner den ju. Oh my god, jag kommer tillbaka snart. Tillbaka, jag har pyntat lite här hemma. Jag fixar med granen som jag avslutade innan med. Så den är färdig nu, något sånär i alla fall. Och sen tänkte jag, shit, jag har en sån ljusslinga. Den kan jag ju sätta upp på, inte på väggen, men jag har massa tavlor som jag har tejpat upp den på faktiskt. Och jag hittar en liten snögubbe. Vi måste vända kameran. Så blev det där borta. Med lite ljus och lite så. Här är ljusslingan som jag satte upp. Tyckte faktiskt att det är riktigt bra. Och sen är julgranen där. Den är bättre på kvällen, nyss och sen faktiskt. Lite så. De lamporna i granen, de är både röda och gröna som ni kanske observerade. Men skitsamma, de blir väldigt varma. Så jag är lite så, jag har en strömbrytare som jag har kopplat den till. Så jag får släcka den sen på kvällen helt enkelt när jag går och lägger mig. Men det var lite mysigt faktiskt, för egentligen tänkte jag ha den på från och med nu och sen framåt liksom. Det är det enda julpynt jag har just nu. Jag kommer inte köpa någonting mer i år. Men det kanske blir mer sen när jag väl har flyttat. Detta var min måndag idag. Nu ska jag... Ja, just det! Oj, oj, oj. Höll på att glömma. Jag sa ju i söndags igår. Ska titta på den. Den har jag faktiskt inte i min samling, men nu har jag. Och sen köpte jag faktiskt den här. Cinderella och Beauty and the Beast. I sån dubbel. Så att jag är riktigt nöjd. Nu ska jag njuta och titta på film helt enkelt. Så ni får ha en fortsatt bra måndag. Så ses vi när vi ses helt enkelt. Ha det gött!